Hej alla och hjärtligt välkomna till den här diskussionen. Teaterkritik. Varför då? För vem? För vad? Det ska vi diskutera här. Jag heter alltså Lise Hellström Svenningsson och kommer från Svenska Teaterkritikers förening. Och vi är jätteglada för att vi har blivit inbjudna av Malmöfestivalen att komma hit och föra det här samtalet. Det är ett samtal mellan kritikerna, teatern och medierna. Och som ni ser så har vi en panel här som ska inleda det hela i alla fall. Vi får se om ni får något ord med i laget. Det beror på hur mycket de har att säga. Men vi kommer att köra igång med dem här i alla fall. Jag ska be er få hälsa välkommen här. Vi har teatern från er vänstra sida. Anna Novich. Får vi säga fortfarande ny konstnärlig ledare på Helsingborgs stadsteater. En vecka gammal. Jättevälkommen i det nya jobbet och jättevälkommen hit. Petra Brylander, din kollega vid sidan av. Säkert känd här i stan. En av de två konstnärliga ledarna på Malmö stadsteater. Välkommen Petra. I mitten sitter mediecheferna. Först har vi Stefan Eklund, chefredaktör på Borås Tidning. Och han har ett förflutet, han är kritiker i botten. Han har varit kulturchef på Borås Tidning, han har varit kulturchef på Svenska Dagbladet i Stockholm. Och nu är han chefredaktör på Borås Tidning. Här har vi makt att tala om. Rakel Shukri, också känd här i stan, Sydsvenskans kulturchef. Jättevälkommen. Cecilia Djurberg, kritiker. Även redaktör för Sveriges Radios Medieormen och ordförande i Svenska Teaterkritikers förening. Välkommen Cecilia. Verksam från Stockholm kanske vi ska säga också. Rickard Lohmann känner ni säkert också till. Kritiker, frilans för Dagens Nyheter. Härifrån Sydsverige framförallt. Men du är också verksam som lärare och inte minst ansvarig för det tämligen nya programmet Teaterns teori och praktik som är en utbildning med ett samarbete mellan Litteraturcentrum vid Lunds universitet och Teaterhögskolan här i Malmö. Ja, då vet ni vilka vi är. Teaterkritikens död har det snackats om ibland. Det är inte bara ett överdrivet rykte, det är faktiskt helt fel. Teaterkritiken är inte alls död eller lider av någon tvinsot, tvärtom. Det skrivs jättemycket om teater. Om kritik och kritik också. Men det är ju ändå så att vi befinner oss i ett föränderligt medielandskap. Så kritiken ser inte riktigt ut så som den har gjort. Petra, jag vänder mig till dig först. Hur tycker du att teaterkritiken idag är? Är den så som du skulle vilja ha den? Ja, nej, men det var ju något som vi pratade lite om på telefon tidigare. Och vad jag upplever efter alla de år som jag har jobbat med teater. Jag kommer från Norrbotten och innan jag flyttade ner hit så hade jag prenumeration på Dagens Nyheter och där bevakades hela Sveriges teaterliv. Så där kunde man läsa om allting som hände. Ja, såklart i Stockholm men även i Göteborg och övriga landet. Och det tycker jag är ett perspektiv som har försvunnit mer och mer. Och jag förstår att det beror på att man inte har pengar att bevaka och har råd att skicka kritiker och så vidare. Men det är väldigt synd för att Sverige är ett ganska litet land och, men ändå stort i ytan. Och det känns som att just det nationella perspektivet är viktigt också när vi öppnar ut mot Europa och vidare ut i världen. Vad händer i svensk teater? Och det blir, teaterkritiken tenderar att bli väldigt provinsiell. Det är samma människor som skriver om samma teater hela tiden och har inte, ser säkert annat. Men ja, det tycker jag är lite tråkigt att det har försvunnit, den liksom nationella bevakningen. Jag vänder mig då direkt till dig, Rickard, som är praktiserande kritiker. Håller du med om det här? Stämmer den här bilden? Bevakar du ett mindre och mindre geografiskt område? Hörs jag? Oj. Ja, verkligen. Det är absolut så att jag bevakar mindre än jag gjort tidigare. Det ger mig färre uppdrag, om man säger så, här nere från Skåne. Och min känsla är, och det är rätt mycket känsla för min del eftersom jag har flyttat över rätt mycket av min verksamhet i det pedagogiska facket, om man säger så. Men min känsla är att det är en numera i huvudsak ser tre stora städer i Sverige och det är Göteborg, Malmö och Stockholm naturligtvis. Och DN har dragit mycket mer åt Stockholms, det Stockholmscentrerade. Så det som jag får göra här nerifrån är inte alltid det som jag uppfattar som mest intressant heller. Det blir vissa standarduppdrag. Sen för att haka på det som Petra sa också, att när jag började skriva så tyckte jag att DN skötte det uppdraget, det landstäckande uppdraget väldigt bra. Också synliggjorde teatern på ett väldigt fint sätt. Även om jag inte skrev
bättre teaterrecensioner än andra, så tyckte jag det såg ut att vara så, för att DN placerade det teaterstoffet på en ganska framskjuten plats och gjorde det snyggt på sidorna. Så att man signalerade att det var viktiga saker, om man säger så. Och då fanns det också en ambition om att vara ett heltäckande, landstäckande organ. Så att, alltså en tidning som man läser åtminstone på teaterna, för att man vill följa debatten. Följa teatern i hela landet. Och jag tror att det är någonting som är lite viktigt att knyta an till senare i den här diskussionen också. Vi säger att det skrivs aldrig så mycket som tidigare, säger Liss, och det är alldeles sant. Va? Det finns väldigt mycket teaterkritik. Det är tillgängligt för många fler nu också, eftersom vi kan sitta var som helst, om man säger så, och komma åt den här kritiken på olika sätt också. Det finns många fler kanaler. Det finns inte en privilegierad plats. Men ett problem med att den där privilegierade platsen försvinner är också att folk inte riktigt vet var de ska gå för att ta del av samtalet. Och jag tror att det kan delvis vara någonting som Rake kan ta upp, för att Sydsvenskan har gjort en del just för att placera den debatten, tycker jag, i Sydsvenskan nu. Men upplever kanske att det inte riktigt, det känns inte som folk har hittat dit riktigt, för att den debatten är fortfarande ganska stum. Det är inte så många som hakar på de initiativ som görs för att dra igång diskussioner. Ja, detta är väl en fråga som är väldigt giltig idag, att kritiken finns och så, men den har flyttat, den utspelas på lite andra platser eller på andra villkor än tidigare. Och om man då säger väldigt mycket har varit knutet till de stora dagstidningarna, kanske morgontidningar, men även kvällstidningar. Och kvällstidningarna brukar i sådana här diskussioner, vi har haft ett antal under de senaste åren, då brukar kvällstidningarna berömmas om att de har inte minskat på utrymmet, utan de skriver lika mycket om teater som tidigare. Hur är det hos dig, Rakel, på Sydsvenskan? Skriver ni lika mycket om teater? Vi hör att ni försöker olika initiativ, men om vi säger just kritiken, skriver ni lika mycket kritik? Jag skulle bara först vilja säga att om jag låter lite matt, så är det inte för att diskussionen är tråkig, utan för att jag har någon slags sommarinfluensa. Jag tror inte att jag ska svimma, men jag vill bara säga det, att jag brukar vara lite piggare annars. Då kan vi ge oss en hint om det börjar svartna för ögonen. Alltså, jag känner mig lite så här divaaktig liksom. Jag skulle vilja ligga ner när jag pratar, men det kanske inte går för sen. Eller kan du flytta? Ta en kudde under den. Ja, precis. Nej, men jag skulle säga att om jag skulle se på mina egna sidor, så recenserar vi kanske lite färre teaterföreställningar än vad vi gjorde för några år sedan. Och det är för att vi, likhet med många andra tidningar, har fått nedskärningar i våra frilansbudgetar. Men det, om jag får bredda det och säga hur jag ser på det ur mitt perspektiv, så även om vi har lite mindre pengar till att köpa in frilanstexter, så tycker jag ändå att förutsättningarna för kulturkritiken är väldigt, väldigt goda i Sverige. Eftersom vi står inför en väldigt, väldigt allvarlig tidningskris, där tidningarna får svårare att få in annonspengar, och jag skulle inte bli förvånad om Svenska Dagbladet till exempel skulle tvingas lägga ner om några år och så. Men i den här tidningskrisen så märker vi att kulturmaterialet är väldigt viktigt. För att om vi börjar urholka det och ha färre gedigna texter, om vi börjar likna gratistidningarna mer, då kommer inte folk vilja betala 2000 kronor som det kostar för att prenumerera på Sydsvenskan ett år. Prenumerera på DN tror jag kostar 4500 kronor om man bor i Skåne. Så att det tycker jag är väldigt bra förutsättningar för att ha väldigt smarta, folkbildande, långa analytiska texter i morgontidningarna. För annars kan man lika gärna bara hämta upp Metro. Vad gäller teaterkritiken, så som du var inne på, så tycker jag att det har lite en undanskymd plats på många tidningar, att man recenserar olika pjäser, men sen så är det inte så mycket mer än det. Många teatrar har ju en ambition att ändå säga någonting om den tid vi lever i, men det blir aldrig något rabalder kring pjäser, utan är det någon het debatt så är det alltid kring litteraturen. Alltså litteraturkritiken har en enormt stark stämning på kultursidan, och det har vi försökt ändra på i Sydsvenskan och dra igång lite debatter om hur mår den feministiska teatern idag,
Peter kanske vill skälla på mig lite senare. Jag hade en debatt om den här föreställningen Ingvar till exempel, Malmö stadsteater, hur man skulle kunna tolka den. Vi har haft debatter om institutets pjäs, om allt möjligt. Men det vi märker är att folk är så rätt ointresserade av att ge sig in i det. Man tycker nog att det är så sexigt att diskutera teater, om jag ska vara lite frän. Men när det är en litteraturdebatt, då bara svärmar det av folk som ska ha en åsikt. Alla vill diskutera Knausgårds böcker. Men när det är teater är det så här, ja. Det drar liksom alla riktigt igång. Och frågar, menar du då att alla, är det både läsare, författare, och vilka är det du efterlyser? Är det teaterns människor, eller är det journalister, eller är det allmänheten, teaterbesökarna som du sa? Det är journalister, eller kulturskribenterna. Det är de jag tänker på. Alltså man får nästan jaga in folk som ska vara med i en teaterdebatt. Och då kommer jag tänka på en artikel som Åse Berg skrev i DN för inte särskilt länge sedan, där hon verkligen alltså koketterade med sitt förakt för teatern. Hon sa det, jag har till och med sagt att jag hatar teater. Och det tragiska är att folk säger aldrig emot mig, utan de säger, åh vad skönt att du säger det. Vi tycker också att det är så trist med teater. Så jag vet inte, bland kulturskribenter i Sverige idag så har nog inte teater så hög ställning. Då ska jag låta det ordet svaret gå till Anna. Vad säger du om detta? Hur reagerade du på, jag antar att du tog del av Åse Bergs texter så i Dagens Nyheter i april, då hon debuterade som skribent på kultursidan i Dagens Nyheter. Ja, alltså jag tycker det var ganska kul att det stod längst ner att idag debuterar hon som journalist i DN, och liksom att det skulle hon starta med någonting som skulle sticka ut lite. Ja, alltså jag sitter ju och tänker på någonting, alltså jag kopplar ihop lite med det här som vi började med, liksom det nationella och det som du tog upp här. Och det är att jag kommer från Helsingborgs stadsteater då, och vi vänder oss ju mycket till stadens medborgare, och jag tycker att det är jättesynd att det inte finns en mer lokal debatt också. För det märker jag att det finns liksom ett antal ungdomar som bloggar om våra föreställningar. Och som, ja, de är ju liksom, det är inte på kritikernivå, men det är ändå liksom, man märker att de lär sig mer och mer liksom, och det är mycket kommentarer och så. Och jag har faktiskt aldrig, jag får ju dem liksom och läser dem. Men faktiskt inte förrän jag började tänka på det här, att det fallit mig in att gå in i den debatten, vilket jag nu är sådär, jag skäms verkligen över det, för det är klart vi ska göra det. Alltså att när man liksom att man sitter och säger på en scen liksom att det vore bättre med dialog och så vidare, så när situationen nu finns där, så gör man ingenting. För att det är liksom ett problem då, att för oss till exempel, att det finns, det är ju en person faktiskt som är vår liksom stora lokala kritiker, som även då skriver för eller Södra Halland i livet, och nummer.se som man då skulle önska vara liksom då, det är ju verkligen något som alla läser. Så det är ju också synd att då blir det väldigt liksom snuttifierat och lite osynk. Upplever du att ni hamnar i kanten när ni då är i Helsingborg, så alltså är det inte i fokus, utan man kommer inte med i större debatt om teater, eller? Ja, alltså jag tycker det är lite svårt att genomskåda, eftersom jag inte vet riktigt hur man tänker på redaktionerna. För ibland är det som att, jaha, nu kom Sydsvenskan, okej. Okay. Och sen, men varför har de inte varit de senaste tre gångerna? Alltså det är sådär lite lotteri, jag har ingen aning. Nu ska vi vända oss till Stefan och se vad vi kan få försvar. Hur förhåller du dig? Om vi då börjar med det här som har sagts här tidigare om ansvaret. Så hur man, hur väljer du som ansvarig då för sidan? Hur väljer du vilka föreställningar du ska bevaka? Alltså som ansvarig för en lokaltidning där finns ju väldigt många olika ambitionsnivåer. Nu, Borås tidning har ju en tradition en stark kulturbevakning, och det gäller nog även faktiskt teatern. Vi bevakar regelbundet de stora uppsättningarna i Stockholm och Göteborg till exempel. Vi är lite sämre på Skåne faktiskt, av olika anledningar. Men där väljer vi ju
Alltså vi väljer vad vi tycker är konstnärligt och publikt intressant. Det låter lite lugnt, men det är ju ändå den, det, så får man ju bedöma det hela. Och vi fokuserar nog på institutionsteaterna också. För det tror jag att våra läsare har möjlighet att ta del av på något sätt. Men jag kan ju märka att det finns ju en alltså det har ju hänt att jag har kommit upp till Stockholm och gått på en föreställning och fått frågan av pressansvarig, men vad gör du här? Varför reser Borås Tidning för att skriva om den här föreställningen? De blir väldigt förvånade över det. Och för oss handlar det om att ge våra läsare en referensram där de då dessutom kan sätta in den lokala teatern i ett perspektiv. Men det där är bara möjligt faktiskt om man har en tidningsledning som tror på kulturjournalistik. Och det är Borås Tidning så länge. Och jag helst nu begåvar jag med. Men sen tror jag också det du sa tycker jag är viktigt om dialog. För där är ju hela journalistbranschen inne i en omsägning. Vi måste lära oss att de läsare vi har idag, de har i stort sett lika stor möjlighet som vi själva att ta fram fakta och kunskap om saker och ting. Och de vill gärna möta oss i dialog, men vi är inte där än att vi riktigt vågar det eller vill det. Och det tror jag det är min erfarenhet både från regional press och från svenskan, att det finns ett stort motstånd från kritiker att gå in i en kommunikation med sina läsare. Å andra sidan måste jag säga som kritiker att jag får väldigt få kommentarer. Jag ska kanske för publiken också ta om jag är själv kritiker och skriver framförallt för Göteborgsposten och nummer.se. Danstidning och teatertidning ibland också, men det är mindre kritik. Men då är det ju så att det finns ju kommentatorsfält när texterna läggs ut på nätet. Men det är jättesällan. Det överhuvudtaget kommer in något inlägg där. Jag vill bara säga en sak innan, och jag tror kanske att man ska börja titta på andra modeller, för de här kommentatorsfälten är nog lite ändå på väg ut, det är ju mest extremistgrupper som håller på med dem. Utan jag tror kanske på personliga möten, det har ju bokbranschen visat fungera väldigt bra. Alltså, ha en författarkväll och du får fullsatt, och där skulle teatern, men vi planerar på i Borås att kanske måndagen efter en premiär ha en kväll på Borås Tidning där man får träffa regissören, kritikern som för ett samtal om. Jag tror den typen av personliga möten borde kanske teatern också och massmedia jobba mer med. Nu ska jag vända mig till Silja, för att förutom att du är kritiker så ligger du verkligen då i framkanten och arbetar med frågor just om det framtida medielandskapet. Jag vet inte, ni kanske har noterat att Cecilia har suttit och twittrat medan vi pratade, eller hur? Det är så det ser ut nu för tiden. Den twittrande kritiken direkt från salongen, men det var inte det det handlade om. Varsågod Cecilia, reagera på det. Jag började twittra lite från salongerna, men då brukar man få lite arga blickar som frågar folk som lyser med telefonen, så att det är olika föreställningar. Men jag jobbar på Sveriges Radio och vi jobbar väldigt mycket med framtidens journalistik just nu, och just liksom har som ett mantra det här med att vi ska ha en bra dialog med publiken. Men jag har också varit teaterkritiker i typ 12 år eller någonting och jobbat länge på nättidning och var med och startade nummer.se, och vi hade öppet för kommentarer och dialog och allt uppe redan från början. Det som var liksom hette webb 2.0 när man började med lite interaktivitet och märkte att det kommer inte så många kommentarer, det är inte så många som vill diskutera. De kommentarerna som kom som var lite anonymt, det var som man kunde säga att det var en förklädd kränkt regissör som hade en väldigt initierad åsikt om något man hade skrivit fel. Och det blev väldigt mycket påhopp, och den här påhoppskulturen då i kommentarsfälten är väldigt vanliga i alla möjliga olika ämnen. Just teater pratas inte så jättemycket om, men jag har också en teori om att det är liksom kritiken måste förändra sin roll och vara mer öppen för att starta en dialog. Jag tror att traditionellt sett att vi skriver väldigt slutet. Vi har format som är ganska täta och vi vill vara väldigt smarta, för vi har läst väldigt mycket och sett väldigt mycket och jobbar jättemycket med stilen och kan stryka vissa grejer bara för att det ska passa våra metaforer. Alltså det, vi har en, när man skriver eller när man gör även kritik för radio, så kan det vara så att man ska få in, man kan ha sett 5 timmar dans och ska få in det på 1:30 klockan 7 på morgonen dagen efter man har sett det, och då är det liksom väldigt mycket mänskliga faktorn som påverkar. Därför så är min teori om att det vi har pratat om på Sveriges Radio med att föra en dialog med publiken, om man överför det till teaterkritiken, så tycker jag att vi liksom som kritiker behöver jobba mer med att öppna upp, att kanske vara den som vill starta en dialog och också är beredda på att fortsätta samtalet. Men då kommer man å tredje sidan in på våra
liksom, hur ser våra arbetsvillkor ut? Alltså, oftast får man ju betalt för en recension, men inte för att föra dialog i flera veckor efteråt. Mm. Rakel, direkt. Om jag bara får djävulens advokat här då. Det är klart att, alltså, att ordet dialog, det går inte riktigt att kritisera, för att om man är emot det så är man ju nästan fascist. Så här. Är du inte intresserad av vad andra människor tycker? Men Malmö Stadsteater har ju väldigt mycket dialog. De har ju publiksamtal kring sina föreställningar. Och jag skulle bara vilja rikta frågan till dig. Varför är det just teaterkritiken som ska initiera dialogen? Är det inte teatern som ska initiera den? För annars, jag har lite svårt att se, liksom, för det finns en gräns mellan när det blir liksom någon slags marknadsföring kring en pjäs. För det kritiken gör är ju en konstnärlig bedömning av verket. Kan ju inte svara på frågor om föreställningen. Cecilia och sen Stefan. Ja, jag menar inte att det är kritiken som ska ha ansvaret för att sätta igång dialogen. Däremot så tänker jag att vi måste formulera oss på ett sätt så att vi släpper in åsikter. För att man kan ha ett sätt att formulera sig. Alltså, vi har ju haft en expertroll. Och var ganska bekväma i den. Det var väldigt skönt att vara den experten som liksom lämnar domen som faller på halmmattan dagen efter premiären. Och sen så pratar vi inte mer om den föreställningen. För då har vi, men när den vanliga publiken har kommit till föreställningen, ibland är det premiär på fredag som spelas nästa föreställning tisdag. Och den vanliga publiken har bokat sina biljetter i förväg. Och om den ska prata med mig som skrev en recension för en eller två veckor sedan, då är jag ju, så då måste jag i så fall ha det i mitt uppdrag att jag ska fortsätta svara eller gå ut och läsa vad andra, alltså kanske som kritiker, gå ut och vad skrev bloggarna, vad skrev alla andra, kan jag fortsätta, kan jag fördjupa min analys, kan jag få plats att skriva en till text om det är något problem eller om det är något ämne i föreställningen, om jag vill koppla ihop föreställningar, alltså det är någonting med men oftast får man få, alltså många är frilansare, man får pris för en text eller ett radioinslag och sen så gör man nästa grej, så är man borta och vissa jobbar som lärare emellanåt och vissa jobbar på dagis emellanåt och alltså, ja, det är det jag menar att det finns, att man måste på något sätt, det måste ingå att man vill fortsätta diskutera och också göra det där kvällssamtalet. Vissa kritiker kanske, även och skådespelare, kanske tycker inte det är så jävla mysigt att möta publiken direkt. Jag tänkte jag ska göra ett litet utvikning här innan vi låter Stefan och Anna ta vid. Vi har i vår förening Svenska Teaterkritikers Förening under det senaste halvåret genomfört en enkätundersökning just för att försöka ta reda på vem är kritiken idag? Hur ser det ut? Vilka är vi? Och vi är drygt 100 medlemmar och vi fick ungefär hälften svarade på den här frågan. Men då kan man säga att de som svarade på den så är det bara 28% som anser eller som uppger sig vara huvudsakligen kritiker. Och det är så att jag kan ta, vi har två i vår medlemskara, så har vi två medlemmar som är fast anställda i rollen som kritiker specifikt. Resten så är vi alltså frilansare, precis som Cecilia säger, att vi arbetar med massa olika saker. Rickard har redan berättat att han undervisar och det är det många av oss som gör. Så ser det ut, och då är frågan just det här uppdraget. Vem ska ta initiativet och på vilket mandat? Vem är det kritiken representerar? Och jag tänker det är intressant här, för alla pratar om dialog och samtalet om teater. Och så säger Cecilia, men vi kritiker vi pratar inte vidare om det, utan vi håller käften, vi skriver våra texter eller kablar ut dem i radio och tv och sen säger inte vi mer. Jag skulle vilja rikta mig till publiken. Pratar ni om teaterkritik någon gång? Är det någon här som säger, ja det nickar, ja vi pratar om teater. Publiken pratar om teaterkritik. Pratar ni på teatern om teaterkritiken? Petra? Ja, är det någon som är intresserad av teaterkritik så är det ju vi som jobbar på teatern. Vi är ju jätteintresserade och det är ju framförallt tycker jag, jag satt just och funderade på det apropå den här referensen till litteratur och jämförelsen och så. Jag tror att, ursäkta alla som jobbar med litteratur, för mig är det lite enklare. Det är liksom en text, det är en bok. Det är inte så att den får vingar, att den hissas upp i hej och hå. Teater är komplext och väldigt... alltså, vi har en väldigt stor del av publiken som faktiskt kommer och säger jo, men det var kul. Jag tyckte det var kul. Liksom. Och de har inte viljan eller behovet av att de vill bli berörda och engagerade. Eller också tycker de att det var skittråkigt, jag ska inte gå dit mer. Alltså, det är en väldigt stor... det är en stor grupp av människor som gärna har dialog och snackar, men som inte vill komma på ett intellektuellt samtal om betydelsen eller symboliken. Förstår ni vad jag menar? Alltså, där finns det också olika lager. Jag kan känna att
det kanske är fler då som är initierat, intresserade av just litteraturkritik. För jag tycker samtalet om teater är väldigt levande, både på teatern och i publiken. Fast det sker liksom på olika nivåer. Okay, det svåraste tycker jag är egentligen att det bästa i den recensionen handlar om föreställningen. Ibland så tenderar teaterkritiken att börja handla om allt möjligt, om teaters foajé och huruvida broschyren passade ihop med affischen och allt möjligt sånt. Så att, och det samtalet för vi väldigt lite. Alltså kritiken mot liksom institutionen i stort, om man ska säga. Så som man kan kritisera konsthallar eller... Nu menar inte jag liksom, men det känns som att litteratur, det är språk, det är intellektuella människor, det man skriver, man tycker någonting, man säger ut det. Teaterbesökarna har inte alltid liksom det behovet, fast vi arrangerar jättemycket samtal. Sen vill man gärna säga, jag tycker däremot publiken är mycket mer så. Det var inte bra! Varför inte då? Nej, jag säger bara det var inte bra, tack ska ni ha. Ja. Alltså så att där är väldigt svårt att skapa dialog. Nu är det Stefans tur. Och då ska vi säga, drar du isär materialet? För vi har ju att det är många nivåer, så att det är olika nivåer det handlar om. Vad vill du? Och på vilken nivå kommer teaterkritiken in då? Ja, hur menar du? Vilken nivå? Ja, så att säga, för nu säger då Peter här att visst, publiken kommer att säga och de vill inte ha så mycket mer. Vilka är det som vill ha det här fördjupade samtalet som vi sitter här och samlas om? Ja, men det tror jag att man ska inte underskatta publiken. Det var, jag menar, det finns mycket att gå in på. Men jag tycker teaterkritik skiljer sig rätt mycket från litteraturkritik. Jag säger inte att den är enklare, men den kan ha en annan nerv, för det handlar väldigt mycket om en upplevelse i nuet. Varje föreställning är unik och det är den föreställningen man ska beskriva. Alltså jag började med barn som sportjournalist och det har sina likheter med det faktiskt. Däremot skulle jag, möjligen trampa på någon öm tå, men jag skulle vilja pröva en tanke som jag, alltså reflektioner jag har gjort som kulturchef på olika nivåer, det är att teaterkritiker i högre grad än litteraturkritiker är väldigt lojala mot sin konstart. Och lojala mot det de skriver kritik om. Alltså de är lite för snälla helt enkelt. Och det tror jag, var man inte så att säga den ursprungliga... Alltså, det är ju inte det handlar om att det ska vara en jäkla bra text som allting börjar med. Det kan starta debatter, det kan starta samtal. Men om den texten bygger för mycket på samförstånd, inte vågar vara riktigt kritisk. För man är rädd om teater som konstart, man vill inte att... Folk ska inte komma till Folkoperan för då kanske den lägger ner. Vi kan inte riktigt skriva vad vi tyckte om den här föreställningen. Alltså det finns, jag har ändå hört sådana, det finns ett problem där som inte litteraturkritiken har. Skulle jag vilja påstå. Och Ska vi höra Anna? Är teaterkritiken för snäll? Eller kritikerna för välvilliga in till teatern, även om det är snäll, men den är inte för snäll. Jag kan inte tänka, jag försöker tänka på något exempel så där, men det blir mest att det är om det har drabbat en själv, men det, nej, jag upplever inte så direkt, men någonting som jag tänkte på, det här med dialog och att det skulle vara ett fint ord och så vidare, och det är liksom svårt att säga emot naturligtvis, men vad jag tror är, alltså just när man pratar om samtal och kritiker och teatern som skulle kunna mötas. Det är möjligt att det kanske inte skulle komma liksom 10 000 människor att lyssna på det efter en föreställning. Men det skulle kunna öka den konstnärliga kvaliteten, höja den konstnärliga kvaliteten. Och antar jag alltså, att man skulle bli en bättre kritiker av att liksom behöva formulera sig på ett annat sätt. Alltså, som du pratar, på ett liksom bredare sätt, öppnare sätt, och man får frågor och man ska argumentera. Och detsamma med då skulle ju vi sitta till exempel då, chef, regissör, några skådespelare. Men där kommer man ju till, alltså ur mitt perspektiv så är ju många livrädda för att ta den liksom debatten. Det vet jag, alltså vissa låtsas ju de som att kritiker inte finns. De vågar inte ens liksom veta, alltså det alltså en panikrädsla alltså, som ju är verkligen, verkligen synd, eftersom det ofta skrivs saker som, ja, man blir bättre av att bli sedd och bli kritiserad på olika sätt. Rickard, som kritiker, vad säger du då om en sån förnyad eller förändrad kritikerroll, att du istället då för att gå hem på din kammare och skriva då en text som sen kommer i tidningen och så är det gjort med det, så 2 dagar senare så ska du bege dig till foajén på Helsingborgs stadsteater och
möta teaterteamet och publiken och i direkt dialog med dem? Skulle du ställa upp på det? Ja, absolut. Jag tycker inte det är något problem, men det är inget nytt heller. Alltså, så är det ju rollen. Man kan säga att det kanske är lite svårt att kräva av kritikerna ett starkare ställningstagande. I jämförelse med litteratur och film och så är det ju verkligen, man konfronteras alltid med dem man kritiserar. Så det är väldigt, väldigt laddat. Jag kommer ihåg en tidig erfarenhet och det var när jag själv var lite grann på kanten inblandad i... Jag hade varit regiassistent på Stadsteatern och jag hade haft lite grann med gamla ensembleteatern att göra. Och så mötte jag Lars Arhed från ensembleteatern på Posten. Och då hade jag inte fått min identitet som kritiker än. Men han kom på det när han såg mig. Så först hälsade han kamratligt och sen kom på, du har börjat skriva i Dagens Nyheter. Och då var det som ett moln gick ner så här och det skulle markeras där på något sätt att man var något annat då, man var en överlöpare eller vad du vet. Jag tycker inte det är så problematiskt. Det är andra saker som jag tycker är mer problematiska som är värda att ta upp också. Det ena är det här med återväxten. Vi pratade en del om det här i inbördes också tidigare. För här uppifrån ser det väldigt, om man säger lovande ut, det sitter väldigt många här som skriver väldigt mycket om teater. Och också en del här som jag tror, alltså om vi skulle se vem som har flest visioner när det gäller teater, så skulle vi upptäcka att vi väger väldigt lätt här uppe och publiken väger väldigt tungt just nu. Det är en väldigt viktig sak det där att man har en vision med teater, och jag tror det är en av förklaringarna till att jag har glidit ut lite grann i mitt pedagogiska spår, för att jag inte har den där starka visionen för teatern. Alltså jag har inga önskemål när det gäller vilken teater vi vill ha. Det tror jag är en grund för den braiga teaterkritiken, att man kommer med någonting, en dröm om en teater som man vill se förverkligad, som man sedan kan konfrontera med den teater som faktiskt finns. Ur ett kritikerperspektiv så tror jag också det är bra att man tänker lite mer i termer av fiender och vänner och sådana saker, att man har sina allierade. Vi har ju liksom lite olika teatergrupper här på Potato här nere till exempel, att man riktar sig som grupp, som ett kollektiv, att man kan vända sig mot Stadsteatern och säga vi vill inte vara er, vi vill vara någon annan och så. Det tror jag också är väldigt viktigt för att skärpa den kritiska dialogen, om man säger så. Det som jag tycker präglar Malmö just nu, det är att vi har en väldigt fin symbios. Alltså de som håller på med teater nu ser att det ger väldigt gynnsamma effekter och att alla försöker på något sätt engagera sig här och dra åt samma håll. Och jag tror det är någonting rätt unikt för det här, för oss här i Malmö, att många av oss som skriver om kritik, vi har några kritiker här också, att vi är insyltade i det här teaterområdet, att vi på något sätt har gått in i ett ansvarstagande för teaterlivet. Och jag tror att det är bra på vissa sätt, men det kan också vara lite dåligt just när det gäller den riktiga kritikerdialogen, som kanske förutsätter ett större mått av avstånd. Det kan komma en bra sak ur den här symbiosen, men jag tror just för den kritiska dialogen är det kanske inte alltid bra. Det gör nog, som Stefan var inne på, att man formulerar sig lite försiktigare. Om jag bara får säga en sak till också. Jag tror att Stadsteatern också, som vi har framhävt det i många olika sammanhang. Stadsteatern spelar en oerhört stark roll här i stan, precis som Teaterhögskolan gör det. Och den relationen som Teaterhögskolan har till Stadsteatern är väldigt viktig. Men jag tror också att Stadsteatern kan driva fram ett bättre klimat genom att profilera sig tydligare konstnärligt. Jag själv kom in i teater, kan man säga, under Staffan Holms tid här i stan. Och det är ett litet laddat ämne. Jag antar att många har uppfattningar om han var bra eller dålig för stan och så. Men det som jag ändå ser nu så här i efterhand, det var att Staffan Holm kom med ett väldigt tydligt konstnärligt koncept som det var enkelt att förhålla sig till. Man kände igen hans signatur från föreställning till föreställning. Och det tycker jag inte, man ser inte det så mycket mer bland skådespelare, regissörer, dramaturger, dramatiker och så vidare. En sån tydlig konstnärlig profil. Och om man skulle vilja ha en mer spännande miljö, så tror jag att bland annat också Stadsteatern, som är så viktig här, skulle arbeta mer för att driva fram de där mer profilerade konstnärskapen. Det skulle vara, tror jag, bra på alla möjliga olika sätt för den här regionen. Då tror jag också att vi skulle få fler som ville lägga sig i den här debatten. Alltså, precis som vi har det
numera bara när det blir en sån här präktig teaterskandal som 7-3. Liksom då är det ju många, till och med litteraturkritiker som vill skriva teaterkritik. Men jag tror vi skulle få den debatten också om vi hade tydligare profilerade konstnärskap. Nu måste ju mediechefen här direkt få svara på detta. Jag menar, det här med att hålla rågången då, att så att säga journalistiken dit vi ändå får räkna kritiken har liksom sin oberoende ställning i förhållande till det man bevakar i det här fallet och teaterföreställningarna. Så, hur reagerar ni då på en sån symbios som Rickard talar om? Det ena. Och så ska jag vilja fråga dig Peter, du kan fundera på, du sa nyss att du önskar teaterkritiken nu ska ägna sig åt föreställningen. Här har vi ju liksom en hel ideologi snarast som Rickard presenterar. Så kommer det här i konflikt med varandra ibland? Och var någonstans i kritiken är. Och vi börjar då med Ronkel och Stefan först. Börjar du? Jag kan säga, för en förkyld hjärna så är det ju fruktansvärt många frågor här. Men på en vi gång. Tar en idag, men du börjar men med Rickard. Publiken kanske hänger med mer. Jag börjar där. Jag känner inte igen den här bilden av att många teaterrecensioner ska skriva om programmet eller få igen och sådana saker. Jag kan inte komma på ett enda sådant exempel. Men jag håller faktiskt med Stefan om att jag tycker att teaterkritiken är rätt snäll. Och det är det som Rickard är inne på, att man konfronteras med dem man skriver om. Alltså man sitter bara några få meter ifrån dem. Och det finns väl till och med exempel på kritiker förr i tiden som har fått sig en smocka om de har skrivit fel och så vidare. Så att jag kan komma på fruktansvärt många exempel på litteraturkritik där det bara har skvätt blod, där man är riktigt, riktigt elak. Men jag kan inte komma på någon teaterrecension där man är så pass skarp. Däremot så tror jag faktiskt att konstrecensenterna är de som är mest lojala med dem de skriver om. För att det är så otroligt liten värld. Skulle du önska själv att det var vassare, att det skvätte mer blod i teaterrecensionen? Nej, det skulle jag inte vilja. Jag är inte så mycket för underhållningsvåld på det sättet. Men däremot så skulle jag vilja ha ett större engagemang. Jag kommer att tänka på en föreställning. Ta föreställningen Salo som var i Köpenhamn till exempel för några år sedan. Där de bokstavligt talat pissade på varandra i den här 24 timmars performancen som höll på. Publik från Malmö som gick för att se den här föreställningen kom in i någon slags trans. Jag känner folk som var där och som helt plötsligt kommer hem med liksom piskmärken över ryggen. Alltså folk hade fått elchocker. Det var en väldigt, väldigt spännande och härlig föreställning. Jag tyckte om den väldigt mycket. Men det blev inte heller riktigt någon liksom debatt kring detta. Att vad är det egentligen den här teatergruppen vill säga med detta? Hur kan man skapa någon slags skräckhus där publiken går in i nästan psykosartat tillstånd? Utan det finns något avstånd mellan det man skriver. Så att ett engagemang hade jag velat ha. Och sen så håller jag med Petra om att det finns väldigt många föreställningar som väldigt tydligt är underhållning. Jag tycker ofta när jag är på Stadsteaterns premiärer att jag märker att premiärpubliken vill skratta väldigt mycket. Och ibland skrattar de till och med när det inte är roligt, utan de vill ha en härlig kväll på teatern. Men det finns väldigt många teatergrupper idag som verkligen har piskat liv i den politiska teatern. Potato som är här, Mangrant, Kvinnogrant är ett sådant exempel. Teaterrepubliken i Malmö är också oerhört politiska. Vi startar apotek och allt vad det är. Vi har skummanifestet som sattes upp i Stockholm där teatersamhället till och med blev mordhotad. Institutet vet inte riktigt vad de vill säga, men någonting vill de väldigt starkt säga. Så att, och då, nu kommer min poäng. Gud vad vi är långrandiga här ikväll. Detta är min poäng. Att allt detta kan inte avhandlas i en teaterrecension. Så att jag hade velat ha fler texter utöver teaterrecensionerna. Alltså krönikor, längre analyser där man tog upp de här sakerna. För att vi har så jävla mycket folk i Malmö som vill säga så mycket om vår tid genom föreställningarna. Men intresset finns inte riktigt där från skribenthåll.
Förutom det, i Sydsvenskan, givetvis. Vi har det väldigt mycket just nu, skulle jag säga. Det är väldigt intressant. Är det inte det att man inte får de utläggen som frilans? Alltså man får inte upp... Men jag har jobbat på en nättidning och vi har ju beställt in sådana krönikor och då har vi fått de texterna. Men det finns en ganska svag återväxt bland de här kritikerna som ser väldigt mycket, som kan ha det som heltidsjobb så att man också får den överblicken. Så det är någon sorts liksom moment 22 där, att å ena sidan så får man inte de beställningarna så går man inte och gör de jobben och då får man inte den erfarenheten och då har man inte sett lika mycket teater och sen till slut så, ja, det urvattnas på sätt. Nej men absolut, och det är en ambition som jag har haft som kulturredaktör, att vi ska skriva om teater på ett annat sätt än vad man gör i andra tidningar. Men det jag var inne på i början är att det är inte särskilt många kulturskribenter som är så vana vid det, utan de väntar på nästa blodiga litteraturfight. Okej, det är mera pondus att skriva om litteraturen. Stefan, sitter du, det är din tur. Ja, jag tror alla kulturchefer sitter och verkligen vill ha den stora tematiska artikeln som använder en eller två teaterföreställningar, kanske en bok, och som säger någonting om samhället via det här. Men det, där finns ju, jag inser att det finns ett arvodesproblem där. Man får mer betalt om man går och ser tre och gör tre recensioner när man skriver en tematisk artikel utifrån tre recensioner. Det är absolut, jag förstår det. Men jag tror på tidningarna, på redaktionerna, så är det den typen av texter man framförallt vill ha. Eller hur? Nu måste jag protestera. Ja, jag får bara återkoppla lite till. Jag menar inte liksom att sågningar på något sätt skulle vara det ultimata. Men det är ändå så. Alltså, vi har haft ett par era teaterdebatter i Borås faktiskt de senaste 5-6 åren. De har i båda fallen varit väldigt bra, ett konstruktiva samtal, men de har i båda fallen startat med rejäla sågningar av en föreställning. Och igen, alltså, den här symbiosen som nämndes innan, den släpper egentligen inte in. Den släpper inte in någon annan än branschen. Och på det sättet är det inte riktigt bra. Jag skulle bara vilja hävda att det inte alls är så enkelt, för det är jättesvårt att kunna få igenom då de här artiklarna som är efterlyser. Det är väldigt intressant att redaktionen sitter här och säger, för som skribent kan man ofta ha det, men det är så formaterat om alla beställningarna ligger ju på att det man utgår från formatet, så här ser det ut på sidan, det här ska det vara. När man kommer med mera sådana här, vad ska jag säga, friare förslag, så passar de inte in. Det är min erfarenhet alltså. Ja, vi nickar samstämt här så. Det är så. Men nu ska jag fortsätta. Cecilia, vill du säga någonting direkt i anslutning till det? Jag tänkte bara flika in på det. Ofta så bedöms teaterkritiken som en färskvara. Att den ska komma in snabbt. Har man skrivit för kvällstidningen så vet man att man måste skriva mitt i natten, eller på radion ska det vara inne på morgonen dagen efter. Däremot ur ett konstnärligt perspektiv så är ju, skriver vi ju teaterhistoria. Så att då kan de här texterna vara användbara liksom i 10, 100 och 150 år. Men då har vi nattskrivit och då har vi slängt ur det första och inte kommit tillbaka till. Så även där så finns det ju ett behov av att man skriver de här andra texterna. Att man gör, alltså för min del är det på sin höjd en årskrönika. Och då kommer man ju aldrig ihåg vad som hade premiär i januari om man inte har skrivit upp det. Men de där texterna är ju de är alltid intressanta att läsa och de är jätteroliga att skriva, men jag tror ändå att det finns ett beställningsproblem och att ha en kontinuitet i att man går och ser föreställningar som man inte skriver om. För att det är ju också som vi har varit inne på, att teaterkritiken är inte längre en äldrebildad herre utan ofta en småbarnsmamma. Så att 5 kvällar i veckan på teatern och kanske få skriva en krönika om 2 månader. Det liksom låter sig inte göras riktigt. Jag skulle vilja fråga teatern här då, när vi pratar om de här olika slags texterna. Hur ser ni, för då är det kritiken å ena sidan och sen då de här mera vidgade debattartiklarna. Vad säger ni om det? För du var inne på det, Petra, från början, just när det gäller kritiken så är det föreställning du vill ha. Hur står det här? Blir det konkurrensförhållanden? Eller? Jag tycker att de fördjupande artiklarna är jätteintressanta, för det är ju konstnärskap liksom. Och jag håller inte med om att vi har en... Vi kanske har en mindre tydlig konstnärlig profil än vad Staffan hade. Staffan hade ju sin egen profil. Han sålde sig själv och sitt konstnärskap. Och han anställde bara manliga regissörer som gjorde likadana pjäser som han själv. Sen var de jävligt bra, många av dem. Framförallt de som han själv gjorde. Men där är vi öppnat för liksom, verkligen för dialog och för fördjupning och identitet i staden. Och en slags bredd som jag tycker en institutionsteater har.
alltså som uppdrag faktiskt, att, men det får man ju tolka som man vill. Men jag tror också att fördjupningen, ibland kan jag bli besviken, för vi har jätteintressanta konstnärer, scenografer, regissörer, dramatiker som man sällan lyfter fram, så som man kan lyfta fram en författare sida på sidan i Sydsvenskan. Där tycker jag att teatermänniskorna ibland får alldeles för lite utrymme. Det är några stycken som är allmänt kända, Lars Norén till exempel, och ja, vi har ju några stycken sådär som man kanske mer än man känner igen. Men många vet till exempel vem Lotta Lotas är. Jag älskar själv hennes böcker, men hon skriver mycket om henne, för hon är så jävla specifik. Men hon skriver, sa ju själv nu inför sin nya bok, att den trycks bara i 250 ex, för jag tror inte den säljer mer. Och då menar jag att det är många som går på teater, och där tycker jag att bevakningen om konstnärskapen, viljan, drivkraften. Många som sitter här ute idag kanske är morgondagens fetaste, bästa regissörer som har en internationell karriär. Och det är viktigt för mig som teaterchef att plocka upp dem och låta dem göra sina första verk. Och för teaterkulturen att faktiskt ta dem på allvar och se, vad vill du berätta? Vem är du? Det är väl ett perspektiv. Men det jag menar med recensent, jag kan ju ge dig jättemånga exempel på hemska recensioner om du vill. Jag tog inte med mig några idag. Men det jag menar är att ibland känner man att recensenten har ett behov av att skriva. Jag blir förbannad. Varför gör ni bara skitpjäser? Jag gillar inte den här dramatiken. Jag tycker inte det här är intressant. Jag tycker inte det håller nivå. Det är som Rickard pratar om, att man har en frustration. Jag saknar någonting. Och då skriver man någonting i allmänhet om hela teater, som egentligen, det är Anna som har regisserat en pjäs med två människor liksom, som sitter i ett fängelse någonstans i världen, och då är inte det, inte den recensionen kanske det är den. Och då är det väldigt svårt som teaterchef att gå in i den debatten, för då blir det liksom, jaha, du tål lite kritik, jo, men jag vill bara den här meningen här, det känns liksom irrelevant, vadå? Ja, men att vi satt upp en pjäs till exempel för att teatern har dålig ekonomi, då vet man ingenting om repertoarplanering, då blir jag skitförbannad. Men eftersom det är en recension så kan inte jag gå, för det är precis det som Cecilia säger lite det här, nu har jag sagt satt punkt. Och det är svårt som teater att bemöta kritik, för man blir ju alltid, det är klart man är jättelätt sårad som Anna säger, vissa får ju liksom panikångest av recensioner och läser de andra, för att man tycker det är så fruktansvärt jobbigt. Och då är det ju svårt att, men jag tycker det är en bra stafettpinne som vi får ta med oss idag, eller hur? Och vi kan ju ses, jag kan ju komma och sitta i debatten om dina pjäser och tvärtom, så behöver man inte bli så jävla... Precis, det var väl en jättebra idé, ja, att man faktiskt inte behöver sitta och försvara sig för. Anna, det är din tur. Ja, precis, för att alltså, Rickard sa, men det har vi gjort så många gånger ungefär, att kritikerna har suttit och blivit påhoppad liksom av en ensemble och regissör, alltså det... jag har aldrig varit på en sån tillställning, och det är absolut inte den typen av forum som jag pratar om, utan det är just det här att man skulle kunna ha en alltså publik, kritiker, teater, ha ett fortsatt samtal, för jag förstår att formaten inte räcker till och så vidare, men att man kan, hur nu platsen ska se ut i tidningen, gå vidare ut på nätet. Det finns liksom jättemånga unga människor som lever där liksom. Det är helt, jag menar, och där det finns starka åsikter och så vidare, som man kan ta vidare i ett större samtal. Och jag tycker det är jättesvårt att en kritiker skulle ha liksom en överordnad vision med teater och liksom bedöma en hel teaters repertoar utifrån det, för att det är inte så en stadsteater kan jobba. Alltså vi måste ha olika visioner för våra olika scener eller föreställningar. Och jag tänker mycket så här, nu gör vi faktiskt en ny pjäs av Lotta Lotas på våran lilla scen, samtidigt som vi gör Den enfaldige mördaren på stora scenen. Alltså det är den bredden vi måste jobba med. Vi ska in sjukt mycket folk på våran stora scen. Det ska komma bussar från hela Skåne och från hela regionen. Så måste vi tänka för att överleva. Men det spetsiga ska vara spetsigare, menar jag. Och där är det ju grymt att det finns så många spännande scenkonstnärer, speciellt i Malmö. Och jag efterlyser verkligen det i Helsingborg. Det är liksom, ja, jag försöker att leta upp dem, men de är inte många alltså. Nu är vi ju i vår diskussion här, det måste vi ju säga, här sitter institutionerna representerade från Helsingborg och från Malmö. Och jag vet att i publiken så sitter en hel del av det fria
kulturlivet, det fria teaterlivet representerat. Och det är ett urval då som är gjort här, vi ska snart släppa in dem. Men därför att då är det så här, ni sitter ändå i en position där ni nästan självklart får uppmärksamhet och får att recensenterna kommer till era föreställningar. Vi kommer och vi skriver om det nästan per automatik. Ofta motiverat för att ni slukar stora mängder av allmänna medel. Men så har vi hela den stora floran av de fria grupperna som ofta är med och driver fram utvecklingen, precis som du säger Anna. Där finns det spännande nya. Och där man kan längta efter att kritiker ska komma. Jag ser jättemycket sådana föreställningar och blir alltid varmt välkommen oavsett om jag skriver eller inte. Bara att jag kommer och tittar, eller hur? Det kan man väl, så är man välkommen. Men att, så man ser liksom, hur ser det ut? Hur ser viljan till dialog ut där? Va? Jag tänkte vi har några minuter kvar och jag vände mig till er i början här för att ni nickade och sa att ni bryr er om teaterkritik. Så jag tänker, är det någon som har en fråga, ett påstående, så ska vi släppa in er här. Kan du komma fram här? Ja, den var bra. Berätta vem du är. Hej, jag heter Freja Hallberg och jag jobbar med Potatos, med en frigrupp i Malmö. Och jag tycker att det var intressant det ni pratade om, det här med vem det är som ska driva diskussionen. Vem som ska skriva om det och vem som är insatt. Och här sitter det ju, jag kan väl representera då de unga kulturarbetarna eller studenterna som har massor av tid att gå på föreställningar, men ni har inte alltid råd att gå på föreställningar. Och i Malmö så har det blivit frigrupperna emellan att vi bjuder in varandra till föreställningar, vilket är väldigt, väldigt bra. I Potato Potatos går vi och ser fruktansvärt mycket teater. Och som ni kanske känner till så har vi ett koncept som heter Lite billigare, lite sämre, där vi kommenterar andra teatrars föreställningar. Och det är ju lite som ett gestaltande, som en gestaltande föreställningsanalys kan man säga. Så att vi diskuterar väldigt mycket annan teater. Och nu sen ett år tillbaka så har vi också arrangerat någonting som vi kallar för analyshäng. Där vi också har öppnat in och bjudit in vem som helst att tillsammans med oss gå och titta på en föreställning för att sen sätta oss och diskutera den här. Och då kommer också ofta upp andra recensioner och så vidare. Är det ett sätt för er att bedriva teaterkritik? Ja, jag tänker på det när jag lyssnar på er, att det finns den här, det som ni efterfrågar finns verkligen. Och det finns i text och i diskussioner. Vi skriver liksom ihop under de här mötena, sitter och transteckningar och sånt där. Så det är liksom intressant var problemet är mellan oss. De flesta av er har jag träffat. Var är våra kommunikation mellan varandra? Ja, det är den centrala frågan som jag ser här. Var ska samtalet om kritiken företräder? Ja, då säger Cecilia här i mobiltelefon med Twitter. Är det så vi vill ha det? Vad säger ni om det? Det är den frågan jag tänkte lämna då till panelen. Fanns det ytterligare någon som ville säga någonting? Alexander, har du själv? Nej, jag är också kritiker ju. Men jag tänkte det här, det är väldigt lätt att alla hamnar i en offerboll. Att teatercheferna klagar på att ni kan inte ta ansvar för teaterkritiken. Tidningsledningarna klagar på att det inte är deras ansvar. Och vi kritiker klagar för att vi inte får betalt. Men vem ska ta ansvar för teaterkritiken om ingen kan göra det? Och vi pratar om nätet som någonting som är svårt att ha definitionen om att på nätet kan man göra det här, på nätet kan man göra det där. Men var ska teaterkritiksamtalet bedrivas och vem ska ta ansvar för? Och skulle jag vilja säga, och hur ska de som vill vara med och samtala hitta dit? Rakel, vill du börja? Jag kan säga, jag ser inte mig själv som ett offer överhuvudtaget. Vi har fått nedskärning i vår frilansbudget, men jag har väldigt mycket pengar varje år. Alltså, mycket, mycket pengar. Och har stort utrymme, vi har fått fler sidor för kultur i Sydsvenskan det senaste året. Och det var det jag var inne på i början, att jag tror att det här är något som alla stora morgontidningar satsar mycket på. Så att det är en positiv period trots tidningskrisen. Men sen måste jag säga att precis som du var inne på så är det här en profilfråga för redaktörerna. Jag har försökt under de senaste åren att prioritera teaterdebatt mer. Alltså läser man Sydsvenskan kontinuerligt så ser man att vi skriver mer på
polemiskt om teater nu än vad vi gjorde för några år sedan. Men jag bara konstaterade att fortfarande är det så att det är litteraturen som folk är mest intresserade av. Och du gav lite en spark åt litteraturen här, men även om det finns många engagerade teaterkritiker, så liksom den glöden som finns i litteraturvärlden finns inte alltid inom teatervärlden. För att fortfarande är det så att mycket teater handlar om underhållning, och i litteraturkritiken så försöker vi välja ut det som är mer estetiskt intressant. Men sen måste jag säga så här, det här med dialog. Jag ska vara helt ärlig. Vi tar inte betalt för sysvenska.se, och det förväntas av oss att vi ska twittra, vi ska finnas på Facebook, vi ska hålla fler samtal för tidningens skull. Och även om jag är relativt ung så känner jag att nej, här måste man fan bli mer old school. Alltså jag vill ha mer tid att skriva mina texter. Jag vill att mina frilansskribenter ska ha mer tid att skriva sina texter. Och jag kan inte begära av dem att de ska hålla på och twittra. För Twitter är också lite så här medelklass till håll liksom. Alltså Twitter använder man för att det är reklam för att få ut tidningens texter. Vi får fler klick om vi twittrar en länk till exempel. Då får vi in mer pengar för att vi kan visa annonsörerna. Titta, det är fler som läser det. Men så att jag, alltså den här dialogen, jag ska kunna säga, det är ingen som betalar för den. Att våra frilanskritiker ska hålla på och twittra. Så att, jag är lite cynisk där. Cecilia, innan du säger vad Anna ville säga någonting om. Jo, nej men alltså jag tänker mer på, jag tänker inte som marknadsföring, jag tänker nästan som en, jag tycker analyshäng var helt genialt, för att alltså det är någonting som är, alltså jag är nästan sådär, man skulle kunna ta lite, för vi har också, jag tycker, gud det här får man verkligen inte säga, men jag tycker att vi har ju mycket pengar att göra föreställningar för, jag menar om man jämför, men alltså det är ju så. Och jag tänker liksom att den här diskussionen skulle kunna bedrivas på teatern till exempel, om man ser på teatern mer som ett hus, det är det jag menar med teatern i det här sammanhanget, alltså som alltså i foyerscenen liksom, där man bjuder in, och då tänker jag liksom att det bildas som en ny plats där det är publik, kritiker, teatern, alltså upphovsmännen, skådespelarna som skapar liksom någonting ja. Nej, men liksom någonting nytt som är inte marknadsföring, inte kritik, utan som är just analyshäng. Du har inte copyrightat det uttrycket. Ja. Jag citerar dig. Men alltså, så att om vi snackar offerroll så tycker jag med att alltså jag har fått så himla mycket bra idéer genom det här samtalet. Och jag tror verkligen att det är någonting, alltså att gå vidare med att hitta liksom en ny typ av samtal. Ja, och då talar du om en fysisk plats, alltså, helt enkelt att, för det, att nätet är... Alltså, jag tror att det handlar mycket om att liksom, ja, då får man ju sända det samtidigt på nätet till exempel, samtalet. Men okej, okay, det är ett konkret förslag, analysväg. Okej, okay, Cecilia, varsågod. Jag skulle bara vilja ta upp det med varför man ska vara aktiv i sociala medier. Om man fortfarande tycker att man ska göra reklam för tidningens artiklar, så tror jag att man, då är man old school. För jag tycker att man har alla möjligheter att profilera sig som skribent och kritiker genom att föra en dialog och genom att prata. Till exempel att vi... jag tycker att det är märkligt. När jag började skriva kritik, då var det så att då pratade inte kritiker med varann. Det var också så här, man pratade inte med teatern och man pratade inte med varann. Men när man har skrivit sin text, om det är någonting som händer, om det är något intressant, om det blir en debatt om teater, då vill man att det ska vara teaterkritikerna eller att de som åtminstone kan någonting om teater som går in i den här debatten. Men då kan vi titta på hur det blev med skummen manifestdebatten. Där bjöds det in till SVT Debatt och Kvällsöppet, personer som inte ens hade sett föreställningen. Och då sitter liksom folk och skriker på Twitter och har sett den här föreställningen, men traditionella medier bjuder in för att de vill ha blodet, men de vill inte ha den genuina diskussionen. Och hur man överhuvudtaget kan, ja, det är en annan grej, men hur kan man öppna för en debatt om en teaterföreställning med två personer som inte har sett den? Det är ju, alltså,
då tappar man ju hoppet om all framtid. Petra? Ja, nej men jag tycker också att jag önskar ju att teaterklimatet kunde vara lika brett som litteraturen, att det fanns lika mycket möjlighet att göra, alltså många olika sätt att göra teater på, för jag kan tycka att ibland känns det så jävla snävt i Sverige. Vi bestämmer liksom, det här är bra, det är inte bra, och det är något som jag tycker är skitintressant. Den balansen mellan fin och ful kultur, för du säger att det skrattas för mycket på teater, men jag tycker att Ingvar som vi gjorde, som ju faktiskt, där jag blev inbjuden att sitta i det här debatten, det här skrivprogrammet, för att det gick ett rykte om att vi spikade upp Ingvar Kamprad mot kors. Vilket vi ju gjorde, men det var humor. Alltså det var en föreställning som är väldigt skarp, men som framförs på ett väldigt roligt sätt. Det är ju klassisk tradition att man genom satir och humor för fram politiska budskap och saker som man faktiskt vill säga om samhället, därför att ibland kan allvaret skapa distans. Och jag tror att, och jag avböjde, för jag blev skiträdd. Jag kände, där hör inte teatern hemma. Där passade, jag hade väldigt svårt att se det framför mig, hur jag och Claes Abrahamsson skulle sitta där och bemötas av liksom, det är för jävligt. Och skulle man säga, ja, jag tycker det är viktigt. Alltså jag blev jätterädd faktiskt, riktigt mesigt av mig. Jag ska vara med nästa gång. Men där tror jag att, ja men där blev det liksom, ja men nu var ju teater intressant. För att det är ju väldigt spekulativt, och det var inte föreställningens mening. Och jag tror att många regissörer tänker väldigt mycket på publiken. Jag vet inte om författarna tänker på sin läsare. Det tycker jag inte. Man måste ju fråga. Jag kan så himla lite om liksom litteraturen som område, men att jag läser böcker som en läsare. Men det, där tycker jag som Anna säger, att bjuda in till samtalet om teatern. Varför vi har den, vad ska vi ha den till och vad handlar det om? Kan vi blanda ihop det? Kan vi ses med litteraturen då och bli inspirerade? För jag, det kanske är så att jag tycker teaterkritikerna är jätte... raljanta bitvis. Det kanske är så i litteraturen också, att är det du menar med skvätt i blod, men att det är så här, att det finns en raljant, lite kall, otrevlig ton, och det tycker att det är dåligt att säga det här var skit, men det här liksom lite, jag har ett jättebra exempel faktiskt, när vi hade gjort en föreställning av Staffan Göte, då skrev Barbro Westling i Aftonbladet, Allan Svensson nu fetare än någonsin. Det tycker jag är rätt ofräscht. Rickard, det är din tur, och sen är det Stefan. Ja, jag ska bara säga att jag tror vi alla hoppas på det där klyftiga samtalet om teater. Och vi som har varit inblandade i de där diskussionerna, när det verkar som om man får väldigt mycket medieplats, som man säger så, har ju blivit paffa över att det klyftiga, att det finns så lite utrymme för det klyftiga samtalet. Det blir väldigt lätt en fördummande dialog. Alltså det är det som jag tror Peter märker, att när hon får tillgång till ett stort medium så vill de prata på sina villkor, om man säger så. Så är man där för att välja den ena av två sidor, om man säger så. Det blir inte den nyanserade diskussionen. Men okej, okay. Om vi lämnar det så tycker jag annars att det måste sägas också att vi lever i en väldigt extremt spännande tid. Och vi har det också här i Malmö, att scenkonsten har breddats på väldigt intressanta sätt. Det går inte längre heller att säga att det liksom bara handlar om stadsteatern och så, för det har flyttat ut så mycket i den här stan, och några av de mest intressanta föreställningarna i år, det senaste året skulle jag säga, det är de som har spelats i Folkets Park, alltså Skummanifestet, när de gästspelade här nere. Och där märkte man ju att när man gjorde en intressant föreställning så kom automatiskt den diskussionen. Litteraturkritiker kunde inte hålla sig borta helt enkelt. Jag tror det är bättre att göra den intressanta teatern då. Sen också Tribunal 12. John, räck upp handen, de som är intresserade och vill veta mer där. Som också var ett så här extremt spännande initiativ från Stockholm då, för att markera asylsökandes villkor i relation till Fästning Europa, om man säger så. Det var ett projekt som många hade svårt att förhålla sig till som teater, och jag tror att av det skälet så blev det inte heller recenserat som teater. Det var inte så många som fick beställningar på recensioner av den händelsen. Men också ett exempel på en extremt intressant breddning av det här fältet. Alltså, vad är det vi kallar teater numera? Stefan, nu ska du nästan få slutordet. Jag ska ge er en uppgift. Ni ska tänka ut, var vill ni se nästa samtal om teater, ni andra? Men Stefan, du är visst lite grann att bita i här då, bland annat. Du får börja i din egen ände, vad du ville säga när du begärde ordet. Ja, jag bara tänkte att man lyfter blicken. Alltså, det finns ju, så gott som alla tidningsledningar, koncernledningar inom mediebranschen sitter och funderar över den här frågan. Hur ska vi få våra tidningar att bära sig i framtiden, eftersom papperstidnings
prenumerationsandelen sjunker sakta men säkert. Ingen tror någonting annat än att den kommer att sjunka. Vi behöver få intäkter via nätet. Vad kan vi ta betalt för? Jo, kvalitetsjournalistik är väldigt hög. Det tror jag är en insikt som nu slår igenom på bred front faktiskt. Vi vill alla bli ett New York Times-exempel. Och där har ju kulturjournalistiken och i den då teaterkritiken en given plats. Det är kvalitetsjournalistik. Så det finns ju verkligen möjlighet. Alltså, teaterkritiken kan ha en ljus framtid faktiskt i det här nya medielandskapet som ändå håller på att forma sig. Det var den lilla positiva saken jag ville säga. Men det förutsätter då att medierna börjar ta betalt för den kvalificerade nätjournalistiken. Ja, och det gör ju också att den betalningen blir ju också ett sätt att peka på att det här kostar, för det här är viktigt och det här är bra. Och det gäller att det är det också. Och det ställer ju nya krav faktiskt på teaterkritiken. Vad säger du om förslaget här, om det här analyshänget då, Stefan? För vi börjar den här. Analyshänget är en reaktion som tidning. Kan tidningen vara med på det? Återigen, du tangerar lite grann det symbiostänket som Rickard var inne på. Kan tidningen vara med? Jag tror vi kan öppna för sådana arenor. Alltså, tidningen kan öppna för den typen av arenor. Men vi är nog lite dåliga på. Vi hör inte er riktigt, tror jag. Utan vi har inte de kontakterna från ledningsnivå så ofta som vi borde ha. Men visst är det intressant som ett forum, och kanske de diskussionerna har större chans att gå in levande där än vad de här kommentarshistorierna har faktiskt. Så att, ja visst, varför inte? Vi har redan passerat 18, vilket var sluttid för det här, så nu ger jag bara en kort. Nu får ni bara svara kort på det. Vad vill ni se nästa, Anna? Vad vill du ha nästa samtal om teaterkritik eller nästa dialog? I min foyer. Jag vill också åka till Annas foyer. Vi har en liten scen på Borås Tidning, gärna där faktiskt. Inte på Twitter, men på bloggar och på kultursidan. Inte bara min, utan andras också. Nej, jag tyckte eftersom vi hela tiden håller på att jämföra oss med litteraturens stycke, vi borde ha det på bokmässan. Ja, titta här! Jag känner mig som diktator. Ja, det får nog bli lite överallt på teaterna och så också på tidningsredaktionen. När jag var på DNs indragen och betraktades som lite ung kritiker och förväntades komma med bra idéer och så tyckte jag att det skulle vara en bra idé att samla teaterfolk regelbundet på tidningsredaktionen och så ta en bild helt enkelt av vilka det är som pratar och så ha en längre text som bara gick ut på ett samtal. Det tycker jag fortfarande är en ganska bra idé. Men i övrigt så tycker jag också det här, alltså det man ser här uppifrån, vi från Sveriges teaterkritikers förening ser att det är ungefär samma människor som kommer. Och det bör också göra att vi kan träna oss i att sluta vara några som babblar då, och så några som är åskådare. För att det är också en sak som jag tror är typisk för vår tid. Vi får träning i att hålla klaffen och titta på och lyssna och så. Men eftersom det är samma människor som träffas hela tiden så kan vi träna på och babbla allihopa. Det kanske också är en väg framåt. Och lyssna på varandra. Och med det så ska vi sätta punkt för det här samtalet om teaterkritik. Jag vill förstås tacka panelerna, Anna, Petra, Stefan, Rakel, Cecilia och Rickard. Tusen tack för att ni kom och delade med er. Jag förstår att vi kommer att börja med att ses på i Annas foyer och på bokmässan, och så kommer vi att läsa det ena, och en avstickare till Borås också. Och givetvis tack alla ni som kom för att ni var med här, och följ med oss i de fortsatta samtalen, oavsett om det blir Helsingborg, Göteborgs bokmässa eller på kultursidan. Tack ska ni ha för idag.